Och en level 2 väst också. Åh. Bullet loops, inget vapen. Jo, men där kom någonting. Tog den tomten vägen då? Nej, han sköt mig runt hörnet. Det är inte möjligt. Jo, det är det. The report suspicious och det här med fusk och grejer. Ja, du är lite långt bort, annars har jag kommit och hjälpt till. Här! Jag sitter med en pistol och väntar på att han ska komma och döda mig. Han går in i fastigheten där jag är nu. Fan är han alltså? Det kommer bli en shootout här med pistol och han har ju något annat värre, så att inte så spännande. De här snubbarna som leder statistiken, de ligger på en win ratio på... Trean har en win ratio på 58%. 46 spelade spel. Ettan har 49% på 67 spelade spel. Finns det ingen som spelar 67 gånger och vinner direkt? Nej, alltså de har ju nollställt statistiken. Men sen de nollställde så har den här killen spelat 67 squad runder och vunnit nästan hälften. Det var den jävla apan. Nej. Jag blev knockad innan jag blev knockad. Sköt mig genom väggen, gjorde han. Det är en bra. Jag ramlade, sprang ner och blev skjuten i huvudet genom väggen. Jag springer ditåt och försöker få upp dig. Nej, det behöver du inte. Men, är det bara en gubbe där, eller? Ja, han sitter på andra våning själv. Han vågar inte komma ner heller, han är blyg. Du vill nog fan plocka annars. Ja. Jag tömmer upp en ny grogg och så... Vi ser hur det verkar. Har du något vapen eller? Yes, jag har vapen. Han är på andra våning, skjuter genom väggarna så att... Han sitter antagligen under trappan, det gjorde han när jag kom in. Yes. Nu är ni rädda mig om du vill. Ja, kommer strax. Du plockar han? Yes. Ja, det var inte så svårt. Men kunde jag kunde... Ja, nu tog jag spektret. Jag skulle rapportera att han sköt mig genom betongväggen i trappan. Från trappan där du sitter nu till den andra trappan sköt han. Okej, okay. Det är lite konstigt. Nej, det är inte... finns en del sådana hacks. $25 i månaden tror jag den kostar nu. Så fick jag en här borta i någon buske också. Ska vi se om han har någon bra loot då. Hade du någon loot eller? Jag? Nej. Ja, det är väl två hjälm över två väst och pistol. Är Peter tillbaka efter sin
omstart. Ja. Den här killen var ju fullotad, färdiglotad redan. Han som sköt mig? Nej, han jag sköt borta i... innan jag kom in i huset. Det kan jag veta, otroligt. Han är ju så jävla bra grejer. Vi startar om. Två nya följare har fått under tiden vi har spelat här. Det är bara en helt gårdö. Otroligt. Det är väl någon här borta. Jag ser den på taket. På de följer, men det är ändå aldrig någon som chattar. Aldrig någon. Nej, det ska nog vara ett hundratal tittare för att det ska börja chattas, tror jag. Kanske. Men hur många tittare är det då? Just nu? Två. Ja, två. Mm. Hej, ja. Var du som skrev hello där? Eller var jag som skrev hello? Ja, då kommer det i streamen. Ja, det visste jag inte. Ja, vad fan, vad fräckt. Bad luck next time. Report. Log Campington för cheating. Rapportera exit. Yes, tack. Jävlar vad många det är som streamar. Det är ju väldigt många som streamar som ligger liksom där. Fyra tittare, tre tittare, två tittare. Hur många som helst. Ja visst, jajamän. Alla måste börja någonstans, det är det. Tio hade jag och Bad Wolf någon gång när vi drack väldigt mycket sprit. Ja. Kommer du inte ihåg att det var tio inne då? Det chattades lite och det kom ny följare. Ja, det hände grejer. Det här var väl bara spela någon också. Så stack han åt helt fel håll. Men alltså fenomenet är ju precis som jag, precis som alla andra nästan. Om jag går in och ska kolla, okej, nu ska jag kolla stream på PlayerUnknown. Och så kommer längst upp i listan så har vi någon som heter Lyric. Mm. 32 411 tittare. Ja, ja, visst. Okej, så han spelar första person. Sen ser jag nästa, FFP Duo, 23 000 tittare. Ja, det är också första person. Ja, men då klickar jag ju på någon av dem liksom. Så ja, är jag där också, ja, tillsammans med, ja, ja, andra. Det ska du inte göra, du ska titta längre ner på listan. Så ska du gå till TSM Viss. Han har bara 2 500. Men han är nog fan om är bäst i världen på det här spelet. Det får vi se efter Gamescom. Han ska vara med här i turneringen där. TSM Calvin är här. Ja, det är en e-sports organisation som heter TSM. Så det är deras proffs, de som är kontrakterade. Aha, den här killen spelar Overwatch. TSM Wiz. Heter han Wiz som början på Wizard? Nej, V-I-S-S. Då ska vi se vad som sker här. Var ska vi landa nu då? Peter får välja, för det är han som har problem med att ladda. Ja, men jag är färdig. Ja, heller. Någonstans att landa då. Wrong match state. Jag kommer inte in. Kommer du inte in? Pre-login in progress, står det. Du är inte i listan där ens. Ja, men då är... lobby direkt då. Jaha. Det går bra. Vem fattar nog inte när jag var ute i Windows? Jag tappade ut var livsfarligt. Ja, det går inte. Min förra dator. Nu kan jag göra det, inga problem. Jag kör Windows nu. Jag är borderless. Ja. Ja, det kanske man ska göra istället. Varför är han? Ja, men det är annars låser det sig när jag hade fullscreen och så bytte Windows. Så laddar han inte in spelet. Så, nu har jag också det. Tydligen ska det här spelet vara mindre resurskrävande i Borderlands Windows också. Och det är ju fullscreen. Ja, det går på typ 4% på min processor, ingen aning. Händer ingenting här. Två viewers, fantastiskt. Bäddor, så är det din mamma som är inne nu igen, eller? Antagligen. Ja. Han har glömt bort sitt Facebook, läser något sånt helt. Läsningstillstånd. Härligt. Han har varit nere i tv-biblioteken 4 gånger. Asså? Faktiskt hjälp mig.
Med Facebook-lösenordet? Ja. Men det är nog fel. Jag har skrivit upp det på en lapp till henne, så jag tror man inte på datorn i alla fall. Hon kan väl lika gärna gå till bagaren och fråga om han kan ha hennes Facebook-lösenord. Eller? Ja, det har gått. Hör att vi är planet i vann. Här är vi. Primorsk. Jaha. Vem var chef? Peter? Grön gäller. Grön finns inte. Men vad sa vi? Primorsk? Var är det någonstans? Grön längst ner till vänster. Ja, okej. Ja, klubbar det. Lätt lootad den stan. Men vi kommer dit. Jag tycker ni har passat så långt. Men det gäller, alltså, om ungefär halvvägs så släpper du fallskärmen. Så gungar du fram på W. Ja, men vi får se. Två kan det ju inte vara. Det måste vara fyra. Ja, där är de andra två. Ett lag till. Ska vi släppa nu då, eller när släpper ni? Nu släpper jag. Nu släpper jag. Så trycker ni på dubbel i då med jämna mellan dem? Mm. Ja, man ska gunga i 40 50. Oj, det är två lag här. Tre lag. Ja. Det är mycket för denna lilla stan, kan jag säga. Och från keyboard är det en del också. Nej, det är jävla massa folk som kommer. Oj, jag skulle tipsa att vi landar uppe vid det här huset här uppe istället. Ska vi inte ta gruvan istället? Jo. Gruvan? Var är gruvan någonstans? Query. Jag ser här. Ja, kan vi göra. Helvete, det är långt till gruvan. Jag landar mitt ute i skogen i ett jävla hus, kan jag säga. Knappt. Det brukar vara en bil vid det huset, så att det är... Okej. Nej. Vi får se vad det här huset har att bjuda på. Ska vi se om vi landar på en AKM. Det hade varit bra. Det gjorde jag inte. Börjar gilla M416 nu. Eller hittar man... Nej, jag har 416, just det. Men vad är tanken? Den ska man skjuta långt. Den är lite mer explosiv än M16, eller? Nej, det är också en full auto. Ja, pistol, någon bil såg jag inte. Så det är som en SCAR. Jag tänkte eftersom den har cheekpad och liknande. Nej, det har den inte. Nej, det har den inte, nej. Den har tactical stock, det har den. Varför det är så hitta en M416 det första jag gjorde faktiskt? Ja, man ska önska. Då hittar en foregrip till den också. Ja, nu har jag i alla fall en pistol. Det är bra. Nu kommer det gå bra detta. Det är så sällan man hittar pistoler. Mm. Det går inte att döda någon med pistoler, det är fan omöjligt alltså. Ja, man behöver 7 eller 8 skott med den där... Ja, och en box i huvudet så är det klart liksom. Lite ojämnt. Du klarar det med 4-5 skott med 45 kalibers pickadollen. Ja, det är helt rubbat. Det skulle inte behöva ta mer än ett. Vi ska nog vara glada att det lärs mer än ett. Om jag ska vara helt han är M16 här inne om det är någonstans var någon sån. Ja, det vill jag ha. Vi vill ha. Vad vill jag ha? M416 också. I huset? Här är lite bulor till den också. Nej, här. Utanför. Jag är på fiket här nere. Där. Jag har två sikten och kasta på folk i ansiktet, sen har jag liksom en pistol också. Sikterna gör mycket skada. Ja, om man lyckas kasta dem så.
Här var en banne med en 416 till. Vad är detta? Det är koncentrationen av saker. Det är helt rubbat. Fan, ni är ensamma där nere eller? Ja. Jag har tömt den översta randen runt hela. Visste ni att man kan smacka hur många som helst med crowbar? Den har ingen liksom, en träff, en person, utan står det tre stycken i en dörröppning och du dunkar på så dör alla tre. Helvete. Lite halvtuggigt kalle, kanske? Ja, det är ju rätt roligt om man gör det, tjej, men det är inte så roligt om någon annan slår mig i ansiktet och vi står på kul där. Det kanske inte är så troligt att, eller så verklighetstroligt kanske. Nej. Ja, det ligger i alla fall i det röda huset, Red Bull-mannen. I början där så ligger den M416. Är det jag är? Nej, andra änden av Corey. Herregud. Om du inte hittar något så finns den där. Ja, tjockan nu, det brukar funka på om man har bra sikte. Bädor som snokar i mina grejer. Fan, går du och tittar i toaletten för? Där kan ligga grejer. Du, jag ligger. Jag hittar min M416 på toaletten. Men inne i en toal kan man hitta det. Ner i tanken. Den låg på toastolen och sen så låg magasinet i holken. Okay, det var ingen som hade bajsat på den så att jag tog upp den faktiskt. Har vi kollat om småskjulen och det röda huset, eller? Ja. Yeah. Det rosa huset, det där är den 416 ligger, eller? Ja. Yeah. Okej, okay, yes. Är det någon som har ett extra sikte? Ja, jag har en red dot. Eller en hollow, om du hellre vill ha en hollow. Ja, det beror på vad du själv bäst har. Jag har två hollow. Jag har holographic, men ger alltid bort grått, så det går inte att använda. Ja. Det här lever det om du droppar en red blomman. Japp. Yep. Dricker du mycket Red Bull, Anna? Jag dricker Red Bull vodka precis nu. Alltid, så det ändrar jag gör. Var har den här M416? Är jag i rätt hus eller? Ja, det är rätt hus. Det ligger precis första våningen, precis i trappan. Och gasgranater, det använder inte det. Någon tog ammunitionen till M416, det var ju bra. Ja, det har jag gjort. Jag kastar den på någon. Jag har... Jag droppar 60 på marken här utanför det röda. Men fan, jag har ingen ammo. Nej, men vad fan? Ja, just det, jag laddar upp vapnena. Nej. Jag har ingen ammo. Nej. Då drar vi vidare, eller? Ja, men här är 60 på marken här. Ja, okej, tack. Kan vi leka lite? Har du varit högst upp här också, Erik, eller? Ja. Ingen men, ammo. Vi springer bort till fabriksbyggnaden då. Kollar den först. Ja, det tänkte jag. Där. Där. Eller? Jag tänkte gula, men det kanske är bättre att sticka bort till fabriken. Jag tror att fabriken fortfarande räknas som en höglotområde. Så att... Ja. Jag följer efter er på några visar. Har ni kollat in i snipertornet? Oh, jag hör en bil. Är det bottetornet? Hör du en bil? Vilken riktning? Här uppe där jag är någonstans. Ser du, de stannar. De stannar här någonstans. Här har man inte stannat än. De är på väg ner garanterat. Det är långt bort. Ja, den är väldigt långt bort. De körde igen. De var uppe och vände. Jag är inte riktigt där ni är. Jag är rätt iväg. Sen tänker man kanske det kompandet är lite större, så det är väl större chans att vi får någonting till alla där, tänker jag.
Ja, ett nytt farskola här är ju bra. Över två väskar har alla kanske. Nej, ja, jag behöver det. Eller ligger i det stora skjulet här, vad det nu kallas. Ja. Bra. Skottlossning. Skjuter de ner i Primorsk. Vi klarar det, va? Yes. Ska vi fortsätta mot österut eller? Ja, det kan vi göra. Vi är ju mitt i cirkeln så vi behöver inte tänka så mycket på var vi ger oss. Ja, vad är det? Det släpper han. Sitt och hittat level 3 väska. Mm. En shotgun. Den pekar rätt ut på ryggen, visste du? Med dörrar så att det kan vara någon här. Eller så är det övergivet och klart att det är klart. Jag lägger både Red Bull och Forgrip och lite annat så att suppressors, jag tror jag inte. Så de har lotat dåligt man. Ja, de har sprungit, det ser jag nu. Stora bil där borta, de är där. Vilken riktning är de? 120. Jag ser dem. Med riktning 120 nu, ja. Spang in i stället. Helvete vad det smalde. Ska vi interacta? Ja, det tycker jag. De är uppe på övervåningen i huset. I vilket? Sydöst. Det röda. Det är 150 huset. Mm. Som har tak. Ja. Mm. Kommer en bil också. Bil också. Varför inte? Det känns som vi sitter mitt emellan två. Ja, det verkar bli så. Jag tror vi måste pusha bilen först. Det är någon som tutar, där är de. Det gick in i 105. Huset till 105 gick de in. Ja, något litet hus. Nu har jag fan inga skott kvar. Skitnödigt också. Helvete. Du kommer att resta mig här, Silver, så kan du få en skott av mig sen. Var är du? Bredvid dig. Bredvid dig. Där. Jag blir snipad bakifrån. Vi sitter inte safe här. Frakta dig. Frakta dig. Men det är huset bakom här, är den nere? Men de skjuter på varandra bakom här i mot väst. Vi är omringade av... Ja, det är vi. Fan också! Folk är allt. Bad Wolf, var det du? Oh! Jag dör snart. De skjuter på mig. Ja, fan här. Nej, fan, han fick mig. Det är så dåligt detta. Det är stendöd, vet du. Kommer nu. Är du på taket? Fy fan vad dåligt. Det gick så jävla dåligt alltså. Helvete. Åh, herregud alltså. Ja, så kan det gå. Det var en busy område. Ja, det var... Nej, det var roligt att gå vinnande ur det. Fyra lag behöver ju inte mötas på samma plats direkt. Ja, det kommer att gå ner fort, tickaren där. Det är konstigt att vi får nya följare hela tiden här. 423 personer har varit inne och kikat av. Inte på denna sändningen, men totalt. Ja, det var väl Xisse det, va? Ja, fast det var inte mycket att göra.
Hade det bara varit ett lag och vi mötte så hade det kanske varit, blivit annorlunda. Nu satt vi mitt emellan fyra andra lag. Ready up. Jag är ready. Min i är inte klar än. Nysa. Hämta bubbelvatten. Ja. Vem klickar? Ska vi action eller ska vi... Vad ska vi göra? Jag vet inte. Jag vet inte. Det är action direkt. Ja, prison. Oj. Ja, men det är det. Vi har landat där flera gånger. 3-4 pers och tagit oss därifrån. Försöka landa på taket på stora byggnader. Det är mycket folk kommer att gå till. Det är snabblotat i de här stora åbäcken här. Då kan man oftast inta huset sen. Jag ser inte så mycket annat folk, men det är ofta ljug. Jag landar längst in i den här stora åbäcken här och så... Ett lag till i alla fall. Åh herregud, är det mina skuggor jag är rädd för? Det snabbaste sättet att du är att komma hit. Jag har redan fått en AKM här, det är inte så vanligt. Vänta, om då ditt jävla... Ni är redan påskjutna. Jag har tre stycken mot mig. Jag har jag kommer slå igen med det. Nej. Åh fan. Vad är du? Är du längst uppe på eller? Taket. De har en ump nu. En ump? Jag ändrar jag inte. Ja. Jag ändrar jag inte den till automatfire. Nej, hade du klarat det då? Är det en ump också? Det sa du. Jag har en M16 och en SKS så att jag klarar mig och så. Fan, är det möjligt? Ligger en M16 där inne. Till vänster Red Bull-mannen där. Jag har två vapen, jag har AKM och... Okej. UMP så att jag klarar mig. Men de är inne i stora huset eller? Mm. Då måste vi pusha dem ju innan de hinner lota till sig allt för bra grejer. Helt enkelt. Det kan vara. Silverfisk, är du med? Jag har en mini-Uzi. En hjälm också här. Jag lägger en hjälm här inne. Jag vet inte hur långt vi kommer med en mini-Uzi. Längre än man tror. Ja, den är väldigt bra i den här kampen om man träffar. Knocka en. Knocka två.
Fan, fan har du silence på dig? Jag hör inte ljudet när du skjuter. Åh! Oh! Helvete. Jag kommer nerifrån. Han är knockad. Gå in här, gå in här. Ja, jag försöker. Fan vad det smäller alltså. Fan hur många var de? Alltså du knockat två, var det två till då? Som ja, det var två som kom ner, en kom upp. Nej, han var kvar där ju, precis. Vilket med huvudet. Ja, jag väljer inte nästa gång vi landar, men jag såg det reaction direkt. Men hade vi plockat de fyra så var det bara för bra lot och bra utgång, så ja. Det är ju rätt skönt i andra sidan då. Få någon kill och sen... Ja, ja. Hade silver, hade vi vunnit den. Vad sa du? Ja, då skulle du nog varit med, hade vi vunnit den. Jag var med, jag dödade han i trappan ju. Jaha, okej, okay. Du kom därifrån. Nu är jag ready faktiskt. Ja, men connection. Wednesday, august 23 till lördag den 26. De ska alltså ha en första tävling på något sätt då. Eller? Ja, de ska ha. Jag tycker på klick till ready, men det händer inte mycket kan säga. $300,000 i prissumma. Som sprids över? Över två turneringar. Två turneringstyper. Du och FFP och Skåd. Är de tre bästa eller tio bästa? Eller? Jag har ingen aning hur de gör. Men det är mycket pengar ändå för den första inledande. Ja, de har gjort en deal med ESL. Så det ska ju bli riktig liga i höst. Så det här är liksom kickoffen för ligan. Jag tror att det kommer vara ganska tacksamt att titta på också. Om de har någon typ av overlay-klient. Man kan se alla på kartan, var de är, vad de gör. Och så gå in och titta på olika lag och följa dem. Ja, det är ju det man undrar hur de kommer lösa liksom, med att följa vissa spelare och sådär. Det är ju det som gör både LoL och Dota så tacksamma som e-sport. Det är ju för att de har ju liksom hela e-sportsklienter. Ja. Vem är chef? Silverfisk är chef. Ja, det kan jag vara. Vi tar en AFK-lot så kan vi springa in i... Nej, jag älskar AFK-lot. Men det kommer det inte vara. Det tråkiga är om någon av oss blir lockad. Vi kommer landa här. Men visst, vi provar. Här någonstans kommer landa. Så ska vi springa som apor. Jag har gjort det hela dagen. Styrsäger hamnar vi mitt emellan Suverni och Sikorsk eller vad det heter. Sarg. Spela bara dödan och titta med allt knappen, vi får se vad som händer. Men det brukar ju alltid, det brukar vara någon som dyker och letar pistol. Men det är lättare att slå dem i huvudet. Ja, det är han ju, han ser det. Det är vi tre... En AFK. Det är bara en AFK bara. En AFK bara, ja. Bad Wolf stack ner före. Men då sticker jag till shooting range också. Eller till det huskomplexet där borta. Ja, vi kan mötas där borta. Jag... Det är ett lag som landar i shooting range. Jag landar i gubbar, jag försöker ge mig på honom direkt. Ja, jag ser det ut, jag känner det. Man fejkar rätt bra den där. Ta sats, får vi se. Väska i skjulet, Peter. Ja, du har dödat en. Var det den enda som landade, tror jag? Ja, är det mittmutad, Peter, eller?
Nej. Nej. Han har bara gett upp i hoppet om livet. Hur gick det på Vapiano idag? Det hände något eller? Vad sa du? Gick det bra på Vapiano idag? Ja. Allt är bra. Tog ni fram en upp nu? Den dagen. Vad är bakom bilet här då? Ja. Här kom en motorcyklist. Helt galen igen. Helt jävla vild alltså. Jag själv. Skjut han. Skjut på han. Var det någon pistol där inne, Peter, i huset? Jag har inte ens en pistol. Kan få min. Tomte. Det var vad han hittade. Finns ingenting, inte ens en... ingenting alltså. Helt jävla katastrof. Men det gjorde vi rätt bra av ingenting, tycker jag, sista rundan där i år. Ja. Nej, jag tänkte, jag är rädd att jag körde den sista där. Ja, det var bra. Det var ingen loot. Vi kom femma ändå. Var ska vi mötas någonstans? Ja, var ska vi åka? Jag har en motorcykel. Jag har en buggy här borta. Men det är bara tre som är täckta då. Ja, men jag har ju... Han har egen motorcykel. Var ska vi åka? Tryck ut riktning. Jag ska bara loota klart det här huset. Ja. Här är en liten... ska vi se, var är den? Ja, det är vapenkassan har också. Ja, det är där, va? På gul, är inte det? Ska jag komma mot gul? Nej, två stycken. Ingen motorcykel. Här är en. Och... där är någon annan, tror jag. Fan vart folk är det öppet här. Men var du inne i den där, Peter, eller? Nej. Nej. Det här är ingen. Jag fick fan om en level 3-väst nu, grabbar. Ja, då får du skydda oss igen, för att... Jag har inte fått hjälp pistol. Ingenting har jag. Cap sitter där och Red Bull. Om pistol. Oj. Jävla. En molotov. Det kan man ju inte ha. Det hade varit kul att få ihjäl folk med molotov. Det gjorde vi alltid i Hardline. Men här har det varit folk som lootat. Jag har varit där. I båda de musarna. Där är folk här framme. Okej. Här är det. Ett helt lag kommer springa ner där. Jag var här borta någonstans. Du är väldigt långt fram. Kommer en bil mot mig. Jag har bara Iron Sight, så mycket skjut på mig. Kommer det en buggy till er? Han stannar uppe vid vägen här. Nej, han körde ner igen. Det är två buggys här. Jag har fyra kulor kvar. Jag har lilla också. Det är en som springer i öppet fält. En träff. Jag kommer buggy ner till er igen. Fan vad många baggis. Det var varsin med jävla baggat. Det var otroligt. Fick han som körde buggen. Ja, det var bra. Jag har ett skott kvar i stolen. Det är en ute i fältet i öst, om det inte är någon som känner sig vid att ni har skjutit ihjäl honom. Han är bakom... Jag är en bakom husen också som kör in och hoppar ur sin bagge. Jag skulle behöva gå in och loota han som har baggen, för jag har ingenting. Ja, det är en gubbe till där. Det är en gubbe till där. Var någonstans? North hoppar ur den med bagge på baksidan. Har du sett honom? Ja, jag har skjutit på honom. Fast det var en stund, men då har han sprungit långt om han har kommit därifrån. Jag tror han sitter i ett tryckligt hus där. Vi kan gå fram om vi har en kula kvar. Jag får sitta rätt i så fall. Vad har du för vapen? Jag har en P92. Jag har 15 kulor till på mark. Tack.
Nu jävlar, nu kan vi göra underverk. Ja, jag har extended mag tydligen också, så då går det framåt. Är det han? Ja, jag ser honom. Tar ni han? Tar ni han? Han tar mig snart. Han skjuter alla. Han laddar. Jag har lite bandage. Nu kommer... Han är den här Red Bull-mannen. Red Bull, jag är inte färdig än. Men fan, tiden var klar. Okej, grabbar, vi behöver ta ihjäl den här gubben. Tiden var klar, då drog jag igen då. Nu då? Nu. Vad fan händer alltså? Han gömmer sig in i det här skjulet där jag är. Jag har ju inget roligt vapen. Här inne. Han skjuter ut genom dörren. Så att om vi går in... Ska jag lägga in en granat med rök eller någon skit? Kan vi inte kasta in den? Jo, det ska vi absolut göra. Var är huset? Nu tar vi eld någon annan. Är ni det lille skjulet där? Jag kastar in en granat nu. Gör det. Eller en molotov. Perfekt. Kommer han ut? Okay, jag försöker vajva mitt i här. Jag ser inte vad det är. Jag ser ingenting. Jag gör vajva där, Bergwolf. Antagligen är det. Är han eller? Ja, han är i alla fall knockad. Ja, där dog han. Kan komma ut krypande. Sen har vi en is också. Ja, det är folk i isanskjuta. Han har något långt finsikte. Jag har ingen healing alls. Nej. Jag har ingenting. Vad är hans låda? Den är utanför. Bad Wolf är skydden. Jaha. Jag ska behöva lite prylar faktiskt. En väska kan jag ha. Det är väskor i något av de här husen jag kom till. Jag fick inga prylar. Vem sköt? Jag. Riktning 75. Yes. Jag träffade. En eller två? Jag ser honom ute på fältet. Han är vid trädet. Ja, en eller två då. Han kommer komma riktning 15 strax, han är bakom det huset. Där är han. Ser du han inte? Jag skjuter på honom. Han är framför det. Ja, men han är bakom kanten. Jag är knockad. Kan är knockad. Var är du någonstans? På utsidan av skjulet här. Jag är safe så att ni kan bli vackra. Jag tror jag kommer. Du som har vapen, silver, skit i han. Jag tar han. Jag har en shotgun. Ja, men det är bättre än en pistol. Det kanske är bättre på långdistans med pistol. Fan att jag ligger i sånt jävla underläge. Helt otroligt. Jäveln fick min hjälm. Du skjuter Bad Bull på honom eller? Ja, jag försöker. Kommer att plocka mig här. Nej, vi kommer nu tre mot en. Vi kommer med den röda linjen också. Ja, nu dör vi. Jag har ju ingen... Ska vi fan åt andra hållet för helvete? Nej, han fick mig då. Jag ska i alla fall döda honom. Ja, det var lite roligt. Jag försöker bara köra på Afterspoy mot... Jag har lite uppmärksamhet här. Kan spektata mig om ni vill. Jag kan ju inte det av någon anledning. Ja. Kör ner i vattnet för ändå, nu kan man inte köra längre eller? Nej, det gick inte. Nej, vi tar exit då. Det är lite människa här. Eller är det någon här?
Ja. Jag startar om min dator så länge bara. Det går snabbt. Och där var datan omstartad. Hej. Jaha. Händer det något eller? Starta om datorn. Det skulle ju gå fort, sa det. En böjd bananböjarna. Är det baserat på den här låten eller? Va? Landet där man böjer bananerna. Vad har du gjort här? Jag är här i alla fall. Jag är tillbaka. Jag är tillbaka också. Hade någon jävla... Jag är ready. Vi ses så den inte... Nej, nu startar. Ja, jag ska gå och rota igenom kylskåpet till mitt andra öl. Kanske får den loten en gång, kanske jag kan prestera. Har du någon jaktlykta? Ja.
Hittar du något? Nej, hittar ett bra spel. Ja, det funkar också. Jefferson Airplane. Men... Så det är lite annorlunda när man droppar squad. Ska vi ta människan? Se om vi har tur denna gång. Alltså? Nej. Vi måste flyga längre. Jag tycker vi flyger hit bort. Men nu flög vi ju typ slutet denna förra runda. Kameran aldrig dit igen. Du menar, hur dit kan vi komma? Ruins är inte bra för 4 pers. Ska vi hoppa där? Jag har hoppat. Okay. Det finns ju den där andra byn bredvid också. Ruins 4 pers är ju knappt man kan låta själv där för fan. Men det finns ju den där med skolan finns ju, jag hoppar ju ingen annan här. Nej, vi tar skolan då. Ja, om ingen annan hoppat, hur gör jag ser ingen annan. Det är tyst här. Jo, det börjar dyka upp här. Det är jättemånga här. Skolan, ska vi ta husen då? Jag ser ingen annan här i skolan. Jag är först på skolan. Ja, det är en skolan hoppar husen. Så kommer ni sig själva på skolan. Jag drog ju jävligt tidigt för jag trodde vi skulle bort det här men... Ja, men ibland ändå om man säger så. Kan vara bra. Ibland är det roligt. Ska vi ta en tidig eldstrid med dem i husen där sen då? Tycker jag. Det borde vi ju kunna göra kan man tycka. Det borde ju vara låt till oss allihop. Någon som har lootat taket än, eller är ni där nere allihopa? Nej, en av taket har lootat. Finns det en cykelhjälm om ni la på taket? Det är typ allt. En score. Tack för det. Låg de många? Ja, 3 stycken. Level 1 och visserligen bara. Ja, det är tråkigare om det inte är något att ha. Level 2-hjälm ligger extra här. 2 stycken level 2-hjälmar. I rummet jag är nu. Gött. Kommer dit. Jag bara plocka upp ett bättre vapen. Ja, 762, men jag skulle vilja ha någonting att använda till också. Kom in i en bil. Kommer det bil? Ja. Tror du jag ljuger eller? Kommer riktningen 30 nu? Springer folk där? Nej, den baggen kör iväg. Så ut som det var någon som sprang i gräset, men det var ju baggen som gjorde ösen av sig. Och där har vi en ump också, då tar vi den. Finns det aldrig några sikten som är intressant? Sikten har verkligen krympt mängden. Oj, jag fick upp det. Nu har jag ändå något här, MS416. Är det bättre än en fullkit där Lucy? Eller det va? Ja, det är det. Du sprang förbi en level 3 väst. Så du vet. Gjorde jag det? Ja. Jag vet inte. Vilket rum var det? Jag var i hallen utanför där. Det var 2 hjälmar. Alltså i hallen? Du brukar det finnas en loot där. Ja, här var det en level 3 väst. Fantastiskt. Mm. Så jag bara tackar och tar emot då va? Ja, varsågod. Tänkte på det där. Just. Ja, jag har en konstig uppsättning, men jag har ju gear i alla fall. Jag vet inte om man ska... Har vi tömt det kanske vi ska röra oss? Har ni varit i badhuset? Har ni varit i badhuset eller? Jag har tömt badhuset.
Här är inte en pinal kvar. Nej, jag har en vektor och en VSS. Ja. Det är spännande. Vi tar dem i husen. Ja, det gör vi. Vi behöver ju loot. Är hela bottenvåningen tömd också, det är den va? Ja, det är den. Har du... Jag har en compensator till SMG, flash hide, där har jag också till SMG. Om det är något ja, som jag vill ha. Har du en vertical foregrip också? Ja, det har jag. Nej, vänta. Men det finns... Inga sikter. Men det finns på våningen. Nej, det är våningen. Ja, vi behöver siktet till en M416, den är full annars. Det är det som är synd. Är det en level 2-väska inne på toaletten om det är någon som inte har det? Ska vi springa mot dem där borta i husen eller vad sa vi? Det är också en level 2-väst om det är någon som inte har det. Ja, det är bra. Ja. Var är den någonstans? På bottenvåningen i det sydöstra hörnet. Där är de. Red Bull-mannen, vill du ha en red dot? Eller det har gärna, du? Gärna, jag ser ju ingenting, tack. Är det någon till som har sprungit förbi en level 3-väst? Ni kan ju inte säga att det är lootat och så ligger det level 3-väst här på golvet. Gör du det? Ja, här är en. Ja, jag har en. Varsågod. Helt otroligt. Och här inne ligger det ju AK och skit. Gör det? Ja. Vektor var ingen som vill ha det. Vad fan har jag en 4-6? Den är det 7-6-2? Nej, 5-5-6. Jag har ingenting sånt. Fan, konstigt. Då är det skrivet. Ja, här ska vi börja. Här ute är det en vertical. Ja, jag hittade en här. Men jag bytte ju vapen nu till en AK istället. Ja, det var din lilla samling här ute, eller? Ja, jag slängde av mig lite skit här. Han har sprungit vilse också. Ska vi gå mot husarna? Yes. Men öppet fält, det... Ja, men vi springer mot skogen och sen så kommer vi in bakom. Upp på kullen i söder, eller? Är kompensator bättre än flash hider, eller? Den är lite mer, men flash hiden kompenserar även precis som en kompensator. Okej. Okay. Jag har bil här, ska vi... Jag kör runt i bilen och lockar dem till att skjuta på mig, eller? Det är dumt. Ja, men det är roligt. Jävligt roligt är det. Kan inte skjuta nu liksom. Ja, vi är ju mitt i cirkeln. Var de är här ju. Jag ser dem, de springer där nere. Täckning 110 springer nu. Missar båda skott. Är de inne i hus igen eller? Ja. Eller då är de bakom där de har inte sprungit in. Ja, de inte sprungit. Jag knockar alltså. Helt otroligt. Det är jävla tur att de inte går på bilen. Jo, det gör de nu. Akta, kryp bort från bilen. Ja, jag springer därifrån. Skjut inte på bilen. Kommer en från stora huset på kullen. Träffar en gång. Han sitter i busken. Träff, knockad. Försöker avsluta honom. Fan, har jag tagit på mig en randig tröja för? Ta bort den. Jag är död. På bilen alltså, fan. Jag springer upp på andra våningen i skogen. Det är ingen som har 4-8 gånger så vi kan knäppa dem. Nej. Har inte det. Kan ni ge var de skjuter ifrån? Nej.
Men ska vi inte trycka lilla huset nu? Jag fick ihjäl en av dem. Den andra sprang bakom huset. Vi är fyra. Vi har ju inget att snipa med ändå. Två gånger sikte. Ser vi någon eller? Nej. Jo, bottenvåningen. Jag har två. Ska jag göra vänsteromfattningar? Är det huset i öster eller? Det huset som är närmast oss med långsidan emot, så är det andra fönstret. Bredvid dörren? Ja. Det är helt svart för mig. Jag sitter inte riktigt bra här om de är där. Kommer en bil också. Eller något liknande. De kör förbi. Jag tror det kommer ett lag ner från kullen också. Så antingen så trycker vi dem här eller så gör vi något helt annat. Det var ju ingen rök heller. Vi kanske ska gå till ett annat håll. Jag trycker nu. Ska vi trycka nu? Jag hänger på. Jag vänster omfattning. Kommer en springande från höger. Jag blir snipad uppe från kullen. Är det från kullen? Yes. Ja, jag fick dem knock på mig också. Jag är körd. Det är jag också. Fan, är allt folket? Vilken kör, alltså. Jag ser ingen alls, jag bara är här. Världens bästa loot hade jag. Så ja. Jävla, du har den där ju, Red Bull-mannen, utanför huset. Jag är medveten om just nu. Det är ingen där. Vänster omfattning igen då. Stämmer här. Han är borta alltså. Försökte täcka från Jordan. Vad fan han är här? Nej! Fan vad dåligt det var. Gud. Jag har inte hållit automatiskt. Och även i väst. Nu blir det filmtittning här. Så att Bellwolf, du får ta detta. Min låda är inte dum. Det såg ut som han sprang tillbaka in mot vänstern där mot huset. Alltså jag hade ju haft automat eller tagit igen i alla fall, eller kanske på. Springa runt så man fokuserar så man missar det är illa. Väldigt illa. Jag ska se filmen bara så att vi ses en annan dag. Ja, men det gör vi. Ha det bra. Ha det bra. Hej, hej. Perfekt.